God morgon och välkomna till en ny vlogg. Idag är det måndag. Jag ska till skolan. Här är min outfit. Jag har helt svart. Mina kostymbyxor är ifrån Melody. Och sen har jag tagit den här blusen från mamma. Superfin. Jag vet inte vad den är ifrån dock. Jag ska försöka ta reda på det om ni vill veta. Så att jag är klar nu. Jag tänkte först ta bussen som gick 57, allt om 10 minuter. Men jag kan bara tänka att den var 22 från en annan bussplats. Så behöver jag inte köra förrän som typ en kvart 20 minuter. Frågan är vad jag ska göra nu då. Typ upp och fixa till lite smink lite. Med mattebrådet. Kommer gå efter rollet sedan. Det kan jag faktiskt göra. Kolla igenom matten lite. Jag ska bara böja mina öron. Jag ska säga hej då till den här gullige. Oj. Åh, vad tjort. Ja, ska vi sova nu? Alltså det finns ingen som är tröttare på morgonen. Idag tänker jag att jag ska börja med min juridik. Jag har typ ingenting på min att göra lista idag. Jag blir typ stressad av den tanken. Jag känner så här, att jag inte bara har juridiken att göra. Det måste finnas någonting mer. Så det känns som att jag har glömt någonting. Eller hade jag typ behövt filma någon video eller någonting. Men jag kan inte komma på vad det är, i så fall mukbang typ. Men det blir så krångligt. Ska jag lägga upp kanske? Nej, jag vill inte lägga upp frågor. Jag tänker att jag ska ha min kappa. Och jag tror nog att jag ska köra till skolan idag. För att det regnar. Och jag orkar inte stå ut i regnet. Och vänta på bussen, alltså det är spöring eller typ. Så att jag tänker att jag faktiskt kör. Jag kommer ändå behöva köra om typ så här 10 minuter. En kvart. Men då kan jag kolla igenom matten lite. Och sen ska jag ta med min Celsius. Som vi har här. Och skon. Jag älskar den här. Mina favoriter just nu är den här. Som ni har sett i varenda vlogg. Och deras Tropical Test. Det var Maja som visade med den. Och den var så himla god. Så det är mina. Vad var det nu? Men jag brukar ändå typ alltid köpa den här. Jag lät öppna den. Den var skitäcklig när jag har måste tänderna. Jag orkar inte plugga matte. Så jag vet det. Äntligen är man upp den här hemska dagen. Vi har typ gjort prov eller vad känns som. Men vi har skrivit så uppsatser. Och just matteprov. Och sen har vi testat typ intensiv typ engelska. Nu är jag i alla fall hemma. Klockan är 15, 19, eller jag sitter i bilen hemma. Fan bra att den är snitt. Jag ska gå in nu, jag måste bara samla ork till det. Och idag måste jag faktiskt plugga mina engelska. Just det, var det jag skulle lägga till på min att göra lista. Plugga engelska glosar. De var egentligen till idag, men hon sa att vi skulle ta dem imorgon istället. Som tur var, för att jag hade helt glömt. Ja, så jag hade ingen aning om att vara i glosar ens. Så att det hade ju gått skitsäkert. Jag ska visa mina att göra lista. Här är den. Plugga juridik, träna, svara mejl och plugga engelska glosor. Och bara ta reda på vad det är för engelska glosor, men jag vet liksom inte ens vilka det är. Nu ska jag dra in. Jag var nere och käkade och nu jag har också bytt om till mjukis. Nu har jag sett på mina tjockdrar, det blev askallt. Och sen svarade jag också på mina mejl. Eller ja, jag hade ju typ två stycken att svara på. Men jag tar ändå tag när man ska så här, skicka länkar och så till samarbete. Vad man vill ha. Men det är roligt. Fy vad kallt alltså. Det är verkligen avskallt. Det är regnigt ute. Och jättedåligt väder. Jag glömde ju engelska glosan hemma. Eller i skolan. Hemma. Så jag har inte dem. Så jag ska kolla om någon har dem. Så de kan skicka bild. Så jag kan liksom inte börja med det än. Så jag tänker att jag kanske ska börja med juridik. Den är ju på fredag. Alltså det är ganska långt kvar. Men det är också två långa kapitel som det är prov på. Så jag vill börja lite grann. Men alltså jag behöver liksom inte stressa med det. Det säger jag nu. Och sen på torsdag kommer jag sitta där i stress. Och har liksom typ allt kvar. Och kommer gå på panik. Men jag tänker att jag ska typ så kolla på YouTube lite så samtidigt kanske till och med. Vi går ner och sätter oss i köket i alla fall. Fan, får jag känna att jag blir med att snacka. Men nu alla har tänkt att de har de där engelska grejerna. Eller att de verkar bild på det. Jaja. Jag skulle ta mitt lepsyl. Känner jag nu. Jag var egentligen inte så glosorna. Eller var inte jag som fixade dem. Men jag har dem nu. Så att jag har lagt in med en sån glosapp. Så jag ska öva lite på dem.
Tänker jag, det var så jättekonstigt. Alltså jag fattar inte riktigt meningen med kloser. Eller det är väl bra, men man glömmer ju bort den direkt sen ändå. Jag fastnade på mobilen så att jag har fått exakt ingenting åt. Eller jag har varit lite på losarna men inte sådär särskilt mycket. Klockan är på 19:11. Jag har tagit 2 timmar och det enda jag ute är typ övat på losarna en gång sen jag suttit med mobilen. Hela tiden och bara haft min sån här juridikbok öppen för höstelserna. Och bra. Jag har också lagt upp en Insta-händelse. Om man ser... Nej, jag kollar på något. Här ser man. Så för att jag ska spela in upp en imorgon eller när det blir. Och då vill jag ha frågor till det så då lägger jag upp det nu. Så jag har fått lite frågor. Jag ska nu gå upp nu och gå in i duschen. Lite så som jag ska käka. Eller frågan är om jag ska käka först. Nej. Jag går in här först för jag ska duscha mitt hår så att jag vill försöka torka så att jag kanske kan locka det ikväll. Eller kommer jag bara fan, jag fan ska inte ta en månad innan jag torkar. Det kommer inte så torka tills imorgon på morgonen. Om vi inte skönar den än. God morgon, det är tisdag, jag har inte så mycket tid att snacka. Vi måste gå till bussen, men klockan är 07:09 och jag ska till skolan. Jag ska gå till bussen. Och sen när jag kommer hem så ska jag kanske filma mukbang och lite så. Jag är hemma. Klockan är 15:51. Alltså det tar liksom en timme för jag kommer hem varje dag om jag inte kör. Så det är kul. Men nu tänkte jag sitta mig där nere och äta någonting. Och sen, jag tänkte väl spela in en mukbang idag men jag orkade inte. Alltså det är så krångligt med just mukbang för då måste jag köpa någon mat. Så vi ser lite hur jag gör med det. Om jag kör iväg och så filmar i bilen men då kommer det innan bli mörkt. Så i så fall måste jag typ gå ut och testa så att det ljuset ser helt okej ut. Även fast det är mörkt ute liksom. Nu ska jag äta. Nu ska jag till Coop. Köpa jord. Jag måste ska ha till någon planteringsgrad. Så att jag kunde köpa det från sjuk. Och jag måste tanka på vägen också. Jag har kört på typ noll tank nu avslängd så jag vet inte så jag kommer komma ner dit. Det kommer nog inte bli så att jag spelar in mukbangen idag. Men imorgon ska jag säga göra det. Jag börjar 11 imorgon också. Jag har precis lockat hela mitt hår. Jag ska ha lockat imorgon. Jag vet inte det är det. Jag inte ska ha allt hår i ansiktet. Jag måste stress. Jag har inte bostat ut dem. Och jag vill inte där röra dem för mycket. Men jag tänker att jag ska gå in i duschen nu. Och jag vet inte varför jag lockade mitt hår innan. Jag skulle gå in i duschen för att nu kommer mitt. Ut. Eller jag ska städa i mitt rum först. Jag har liksom en säcklig disk där. Och den är lite kläder och så. Här som jag behöver plocka i ordning. Stressfred. Men jag tänker att jag ska gymma imorgon på morgonen. För att då börjar det 11. Så då ska jag gå upp lite på 7. Och gymma. Och vi orkar annars får jag bara gymma på kvällen. Jag får se hur trött jag är när jag vaknar. Jag kommer säkert inte orka. Ska jag sova till typ 8-9 ändå. God morgon, det är onsdag. Jag sa ju bara att jag skulle gymma, men det blev inte så på morgonen. Som jag sa också att jag inte skulle orka, men jag får göra det. Jag har precis fixat i ordning mig, helt klart jag ska byta om. Men klockan är liksom 9:47 och min buss går 10:37 tror jag. Den går liksom 10:37. Så att jag behöver inte byta om än direkt, men jag ska försöka komma på vad jag ska på i alla fall. Jag har precis börjat kolla på Love Island UK nu. Och där hade jag kommit hem, jag tror att filmen är i måste. Och nu jag stress på mitt hår för att det låt överallt. Det har blåst jättemycket då. Nu ska jag byta om till mjukisar. Och sen tänkte jag att jag kanske skulle spela in en mukbang idag då. För då får jag typ köpa någonting. För jag vet inte om jag orkar åka till McDonalds. Alltså jag kan inte lika väl göra det. Jag ska ändå filma i bilen. Men då är det så här om jag ska filma den imorgon istället. För då kan jag köra skolan och så kan jag filma direkt efter skolan. Eller om jag kör det idag. Jag ska byta om, jag ska tänka bara. Jag tror jag också vad jag ska göra. Jag ska nog ringa och beställa en kebabtallrik. Det kommer ta liksom 2 timmar för mig annars att göra den här videon. Och jag har faktiskt inte riktigt den tiden för att jag måste plugga på mitt juridikprov som på fredag har jag inte börjat. Så nu är frågan om jag har kebabtallrik eller pizza. Det blir typ enklare med kebabtallriken. Så nu har jag beställt kebabtallrik och allting så jag ska köra mig till Ica. Jag ska köpa cola på Ica och hämta pizza.
Det tar bara 2 minuter in dit och den är klar typ 1 minut. Men jag väntar på Oliver, hon ska inte sitta fast för hon ska inte tillbaka helt samtidigt. Men hon kommer ju aldrig, så nu kommer jag komma och se. Alltså jag hatar att beställa också, så det var så himla nervös. Alltså jag måste verkligen, nej alltså jag hatar att prata i telefon och såhär beställa saker. Så att det är fel. Så har min mat inhandlad. Och jag tänkte sitta och ställa mig och spela in. Jag är liksom hemma nu så att det känns bra, så slipper jag spela in där hem. Det kan komma en massa folk och titta på mig. Jag hoppas att jag hittar någon bra vinkel. Jag har min stativ här. Det är snett. Det är lite bra, eller? Mm, vi ses efter jag spelat in. Mukbang. Alltså vad glad att jag äntligen fick det där gjort. Bara så har skjutit fram dig 38 dagar. Nu klockan är i alla fall 16.32, så den är inte så mycket. Så då kan jag plugga och redigera, måste jag. Nu ska jag visa mig att jag liksom vilken fin vinkel jag känner att det här blev. Verkligen så neråt. Här är min... Jag har redan gjort hälften nu. Att göra och lyssna. Så då kan jag kryssa för spela in mukbang och beställa pizza eller kebabtallrik. Och nu ska jag... Just jag måste lägga till redigera. För att jag vill ta upp den här videon idag helst. Redigera mukbang. Och jag tränade inte, jag måste. Så om jag hade gjort det hade jag haft mycket mer tid ikväll. Men nu kommer jag skjuta från träningen idag igen. Jag måste verkligen inte ha ett schema när jag, vilka dagar jag tränar. För nu blir det bara, jag gör det imorgon. För att nu hinner jag inte. Jag måste dricka upp den här korven när jag går in. För annars ska jag inte lägga den i påsen, så då måste jag bära allting. Och det kommer jag inte kunna göra. Men vänta, jag ska gå ut alls. Så står det inte så att allting har en fläck i pannan där. Och så hjälper det inte hur mycket brons jag liksom lägger på. Jag har pluggat en liten stund nu. Och vad ni har käkat, och klockan har blivit 19.41, så jag måste redigera. Eller börja redigera, för att annars kommer jag aldrig hinna få upp min video idag. Liksom innan 00. Så jag ska föra över de klippen nu till min dator. Så där, nu är videon egentligen uppe. Så det blev en timme idag heller. Jag ska försöka göra det imorgon kanske, men då är jag liksom prov. Så jag kommer liksom inte göra det imorgon heller. Detta har gjort också. Men jag har pluggat juridik. Och jag tycker typ inte att jag förtjänar kresa för den. Fast jag pluggar inte så länge. Vi ska gå in i duschen nu. Så ses vi kanske imorgon. God morgon, måndag är idag. Och så är jag så trött efter helgen. För att jag inte har sovit någonting typ. Men... jag tänkte vlogga idag i alla fall, jag ska till skolan, jag väntar på att säga, jag måste gå nu. Klockan är 10.34. Det är bara 11.15. För att vår första lektion blev inställd. Så det var väldigt skönt. Fick jag sova lite för jag jobbade igår, så det var liksom... dödtrött. Men nu ska jag gå till bussen. Så vi ses när jag kommer. Jag är hemma, jag har dagens outfit förresten. Tröjan är från Shein. Och byxorna är från... Gina. Jag kom precis hem och nu ska jag slappa ut Elsa. Hon är ingen på mannas rum, så jag tänkte att hon ska gissa ljuset. Och sen ska jag skicka till pappa, vad är det bra för dem? Fan skulle han vara i nu så. Asmans. Okej, sen idag ska jag väl typ läsa vår bok som vi fick idag. Emils prov på fredag blev framflyttat, så att, alltså en hel vecka. Till nästa fredagsfölj, så det behöver vi inte börja plugga på än. Så det var riktigt gött. Nu ska jag bestämma till mjukis. Kom då, kom då. Kan du kissa? Kan du gå ut och kissa? Kom och trilla ner. Ja, kom, kom här. Elsa, kom här. Kom här, kom här. Kan du kissa? Oj! Men Elsa, du ska få sen. Tyst. Min vanliga beställning är chicken nugget, hot wings, hummus och mellanbola. Och sen tacka typ och be. Såklart. Jag tänkte sätta mig och läsa lite den boken vi fick idag i skolan. Ja, jag kan lika väl börja nu för att vi har liksom ingenting annat. Jag ska visa mig att göra en lista. Jag har förresten satt på min vassa tjocktröja för att jag fryser ihjäl. Det är så kallt. Här är den. Jag måste också göra en engelska uppgift som vi fick idag, sen skulle jag ha valt rätt plats. Sen fick jag sova morgon och jag hade gjort den. Så den behöver jag göra idag. Men jag tänker att jag ska läsa några sidor i alla fall, den här boken först, och sen göra det.
Så måste jag redigera.